Då ska vi se. Så. Hallå där! Välkomna till dagens lucka. Och idag kanske vi ska kalla det för kaffelucka. För jag vet inte, ni kanske är som jag. En riktig sån här kaffedrickare. Kaffepetter eller vad det kallades för. Det sa min mormor tror jag bestämt. Jag står i husbilen och min fru Lena har sagt till mig att Peter, måste du ha alla kaffebryggare som du har eller kaffemodeller eller tillverkningsapparater i husbilen, för det där tar vikt och alltihopa. Och ja, det är frågan. Behöver jag verkligen det? Vi gör så här, jag går och tittar så ska jag ge lite fördelar. Vad har vi för några och lite fördelar och nackdelar? Men om vi börjar med den här då. Här har vi en Nespresso-maskin. Man fyller på vatten i den änden där. Öppnar upp här så har man såna här små tabletter eller vad ska man säga, kapslar som man stoppar i, och sen så när man väl har stoppat i det där och så trycker man på om man vill ha en espresso eller en lungo. Så, och så kommer det vatten och så blir det kaffe och alltihopa. Ja, fiffigt, smidigt. Det är gott kaffe också, för det beror på vad du köper för kapslar. Men en nackdel med denna är att den här kräver ju alltså 220 och vi har ingen inverter. Så den här kan ju inte jag använda när vi är ute och frikampar eller står utan el generellt, för det finns ju ställplatser utan el. Då får man inte, eller kan jag inte använda den. Så det är inte så där hiskligt bra. Hur gör jag då? För jag vill ju ha mitt kaffe. Ja, då har jag 3 lösningar på detta. Egentligen hade jag 4. Det var ett sånt här gammalt Melitta-filter som man hällde i och kokte vatten och såna här grejer. Den har faktiskt åkt ut. Det ska jag säga. Men vi har en grej. Vi börjar med den här. Den här hade jag först. Ikea. Jag vet inte vad den här heter riktigt, men man häller ju som sagt var i vattnet här i. Och man häller i bönorna där i. Och sen så sätter man på den här lilla locket. Och så är det en liten sil här. Så sätter man på det lilla locket så. Och sen får du där dra och mysa till sig. Och när man tycker att nu är det dags, då trycker man ner det här. Så. Och så hamnar sumpen här nere. Och sen blir det kaffe. Ja, faktiskt väldigt bra. Man kokar upp vatten på spisen, gasolspisen gör man. Den funkar jättebra. Kräver ju ett moment då att man ska värma upp vatten och så häller i ungefär som med Melitta-filtret. Ja, funkar utan el. Blir ett gott kaffe. Men jag har märkt en sak. Jag får en hel del sump med ibland. Så den är inte så kul. För det blir alltid sump i botten på kaffekoppen och det är inte så gott. Det blir lite beskt blir det. Ja, det var den ena. Nästa då. Jo, då är det en sån här Camira. Den här såg vi på Elmia husbil- och husvagnsmässan 2023. Och den tyckte vi var spännande. Och hur fungerar denna då? Jo, man har ett litet lock här. Och sen häller man stänger denna, så man häller i lite vatten där vid. Och sen sätter man denna på gasolen, eller rättare sagt, du kan sätta den på spisen inne eller på grillen. Du måste ha en värmekälla under, för det här blir som en tryckkokare eller tryckkammare här. Och sen när det blir varmt, då öppnar du den här lilla ventilen. Och eftersom det är varmt där så sugs vattnet ner här nere och börjar koka. Och när det har sugits ner, då stänger jag. Och sen efter en liten stund då så går vattnet och vattenångan upp i det här röret och sen så kommer det ut här. Ja, vad har vi då? Kaffebönorna. Jo, de har vi de här 2. Det finns en för dubbel espresso och en enkel. Blir inte så stora koppar med den här. Då lägger man i kaffet i där och det är ett filter här i och det kommer ut i den pipen. Och sen så sätter man fast denna. Jag ser så att jag håller den rätt. Sätter man fast den här vid sådär, eller jag kan sätta den sådär. Så blir det. Och då kommer vattnet upp här och sen så rinner det ut här på koppen. Och sen så när man väl är färdig, då tar man ju en av på plattan. Och sen så låter man den svalna och sen tar man bort denna och så får man göra rent den här. Och sen öppnar man upp så man släpper trycket. Bra och dåligt? Ja. Jag tycker den är smidig på det sättet att du bara behöver en värmekälla. Gasol, grillen eller vad det nu kan tänkas vara. Nackdelen, det blir en väldigt liten kopp. Man får göra om och om igen. Och den här tar en liten stund att starta gör den också, för att det ska helst vara varmt så att man ska värma upp den lite grann. Det är lite tricks med den. Är det som sagt var. Annat fall, mycket smidig och mycket trevlig att jobba med tycker jag.
Helst ska man nog ha ett speciellt kaffe till denna med, för att det här bryggkaffet kanske inte passar, utan det ska vara lite speciellt, en kaffesort på den här. Som sagt vad. Men Camiras kaffemaskin. Så, den sista. Och inte den, ja, just nu är den sista, men det finns säkert fler kaffemaskiner. Och senaste inköpet. Den här köpte vi på Elmia husbil och husbilsmässa 2024. Den här gillar jag. Det här är, man skruvar loss botten här. Så. Och sen så häller man i vattnet där i den behållaren. Och sen så lägger man på den här. Och sen fyller man med kaffet på här vid. Så. Så man stryker till och trycker till. Skruvar man på denna igen. Så där. Då blir det som ett eget, som en liten kaffebryggare så. Och sen sätter man då den här på gasolen. Och sen så öppnar jag upp här vid. Det som sker då är att det kokar ju upp här vid. Precis som Camiran så blir det ju varmt här vid. Och vattnet och vattenångan, den pressar igenom filtret, det där kaffet där. Klarar sig på det där silen. Och så kommer det i mitten. Man ser att det är 2 stycken hål där på varje sida. Så rinner det ut här och så får man kaffe. Den här kan man nog få ut i alla fall 2 större koppar eller 3 mindre kanske, 4 kanske. Och den här funkar ju med vanligt bryggkaffe. Det har jag provat med vanlig Gevalia. Funkar jättebra och blir faktiskt väldigt gott. Och ingen sump heller. Det är trevligt. Sen är den här snygg också. Av någon konstig anledning var det. Så det här är de 3 kaffemaskinerna som jag har i husbilen. 3 stycken kan jag använda om jag inte har gas. En måste ha el menar jag. En måste ha el, de andra 3 behöver inte ha el. Gas behöver de här 3, eller någon värmekälla i alla fall, för att det ska fungera. Så nu är frågan, vilken ska jag göra av med som Lena vill? Vilken ska jag ta bort? Jag tror jag bestämmer mig nu med en gång. Jag tar inte bort någon alls, utan jag behåller allihopa här vid, och sen så får vi får slänga ut något annat elände som Lena har stoppat in här som vi inte säkert behöver. Det tycker jag låter jättebra. Så jag kommer att behålla alla 4. Så jag får mitt kaffe på morgonen. Jag vet inte, är ni sådana här kaffedrickare på morgonen? Det måste jag ha, annars kommer inte min kropp igång. Så, det var dagens lucka. Och imorgon så kommer det ju faktiskt en ny lucka. Så, men då måste man ju sitta kvar och titta på. Och glöm inte bort, räkna alla de här snögubbarna och skicka in till oss efter den 24 luckan. Så får ni se, då blir det en extra julklapp. Nu blir jag lite kaffesugen faktiskt. Vilken kaffemaskin ska jag välja nu?